motiverar det dig mer? Nej. Om jag har på mig lack? Lite kanske. Okay, men så... jag känns bättre. Det känns bättre om jag bär lack på mig. Sexuellt hade känns bättre. Jag vill ju bara att Jocke så tar det där jäkla körkortet. Så jag vill ju bara underlätta på alla sätt som går. För tar han det, ja men då underlättar det för alla oss. För Daniel, för Luna Bell, för mig, för Jocke. Alltså verkligen för alla. Så att idag, gör bara allt han säger och ber om. Och säg liksom ingenting. Säg inte emot eller någonting utan gör det bara. Och tjena. Aj. Aha, så. Ja, men det där är bra. Nu har du fått lite pepp. Gnissla förbi här då. Lacke kommer inte hjälpa ett skit egentligen om man kollar till provresultatet. Det där gillar jag. Nu känner jag mig som ett lejon på savannen. Jag skiter inte i om jag inte klarar det. Men jag tar nya tag och tar det igen. Det som är jobbigt är att det beställde en hel jävla fest i trädgården. Jag tänker inte så mycket för att jag vet redan, fan jag har inte de förutsättningar som krävs. Ska jag klara det här så krävs det smärre mirakel och en jävla tur. Hallå Jonna. Hallå. Hur går det fan där inne? Jag vet inte, men tur att du inte kom tidigare för då hade han förmodligen inte klarat det. Ja, men det gjorde jag med mening. Är det så? Ja, hade jag kommit hit så... Jag misstänkte faktiskt det. Hade jag kommit hit så hade han misslyckats direkt då. Den här gången kommer jag faktiskt dit för att stötta Jocke. På riktigt alltså. Helt ärligt. Jag lovar. Jag svär. Jag går och kollar läget. Nej, det gör du inte. Jag ska bara kolla hur nej, det ser nej, ut. Nej, nej, nej. Utifrån. Men alltså, varför håller du på? Men jag ska kolla... Vill du att han inte ska klara det? Nej, men jag kan ska inte du... störa han. Kan du kolla sen när han kommer ut kanske? Tänk om det är så att du gör en stressfaktor hos honom. Och... Han ser inte ens mig. Han sitter inne i ett rum. Tror han kommer klara det? Jag tror faktiskt det. Jag tror också han klarar det. Om inte han får någon slags stress där inne och börjar trycka på fel knappar. Och det. Ja, ja, men exakt. Klarar du dig? Men vad är det då? Men snälla, sluta. Men snälla, du fattar väl själv att jag inte klarat när jag pluggar en dag. Varför står du ens här och försöker vara glad? Jo, jag ser på dig idag. Jag visste det. Jag visste det. Jag visste det. Jag sa att han går på ägare. Jag sa det. Fan vad gött. Det här ska jag falla Nobelpris för. Jag började plugga igår. Vad hade du? Jag vet inte, men man ser bara godkrum. Jävla sjukt. Jag klarar upp skrivningen. Fattar du eller? Nu ska jag fan få rida på din rygg. Det finns ingen bättre känsla, för jag hade inte ens räknat med att klara det. Jag kände att jag hade för lite tid på mig. Och sen att ändå klara det, alltså. Fuck, alltså. Woo! Bra, baby. Du har tur, kalsongerna. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.